Tänk om det kunde vara så enkelt att man kallade samman hela världens kyrkliga ledare i en stor arena och så fattade påven klubban. Och så sa han att, citat, det har kommit till vår kännedom att Jesus, vår frälsare, under det sista dygnet han levde här på jorden bad till sin himmelske far om att vi alla skulle vara ett, någon däremot. Tystnaden skulle bli total. Klubbslaget i bordet bedövande. Visst är det fånigt att vi delar upp oss. Åtminstone sedan 1500-talet så har ju splittringen varit stadigt ökande. Ett nytt samfund har snart gett tre nya som sprack i sju fraktioner. Vid den senaste räkningen på mitten på 1980-talet var antalet samfund som resultat av splittringen i reformationen uppe i över 40 000. Och Jesus bad att vi skulle vara ett. Kanske är det en bild av människans behov av trygghet och kända gränser. Honom och henne och de där kan jag tänka mig höra samman med, men rakt inte de där på andra sidan. Deras livsstil och kultur eller musikstil eller vad det nu är så knepigt. Sådana har de alltid varit. Och snart är det bara du och jag kvar och jag börjar bli riktigt lite osäker på dig faktiskt. Och Jesus bad att vi skulle vara ett. För någon kan det vara lite tröst i splittringsbedrövelsen att, som du hörde Ann-Kristin läsa här förut, att redan Paulus skriver om splittringen bland de kristna i Korint. Bara några årtionden efter Jesu bön om att vi skulle vara ett. Motsättningarna i församlingen fick till följd att några sa sig att höra till Apollos, andra till Kefas, en tredje grupp till Kristus. Har Jesus blivit delad eller? Frågar Paulus. Var det jag som korsfästes för er? Varför har ni redan glömt att Jesus bad att vi skulle vara ett? Jesu bön i hela det 17:e kapitlet i Johannesevangeliet är en innerlig meditation där vi får lyssna till ett inom gudomligt samtal. Kapitlet innehåller så mycket djup och så många bottnar att man egentligen bara kan stanna upp och idissla, smälta, ta till sig mening för mening. Hela kapitlet är värd en långsam genomläsning utan störningsmoment och förklaringar. Här hinner jag bara ta upp några tankar. Jag ber, sa Jesus, att de alla ska bli ett. Och att liksom du, fader, är i mig och jag i dig, också de ska vara i oss. Här ryms åtminstone en dubbel hemlighet. Och man kan illustrera den så här. Det här är jag, eller du. Och här går vi livet fram. Hon kan vara 15 år, den här dockan, eller 42, eller 63, eller 92. Oavsett ålder. Så möter vi, någon gång i livet de flesta av oss, möter vi Jesus. Och han kommer och går vid vår sida. Den första gången vi möttes var i dopet. Sen kanske det blir läge i konfirmationen. Och han finns där hela tiden vid sidan om. Det kan vara en psalmvers eller en nattvardsgång eller ett samtal, en bön. Någonting som gör att han känns lite närmare. Men sen känns han lite avlägsen ibland. Det som händer här är att Jesus inte bara vill vara den där som kommer ibland på håll och sen kommer ibland lite närmare. Jesus vill inte bara vara en sparringpartner, inte bara en tröstnapp, inte bara ett litet gott humör ibland och så. Utan han vill, och det var det Johannes försökte säga, han vill, nu händer det, han vill flytta in. På insidan av oss. Och det har redan hänt på ett sätt när du döptes. Och tittar du dig runt i bänken så finns här människor runt omkring som har, precis som du, Jesus på insidan. När han flyttar in där så blir han herre. Och det är ganska viktigt, tror jag, att han blir herre över livets alla minnen. Varje dag i historien tar han hand om. Nogsamt tvättar han bort synden om jag ber honom om det. Så att det inte finns något spår av allt elände som har passerat. Och han tar inte bara hand om historien utan han tar också hand om min framtid. Oron över hur det ska gå med barn och barnbarn. Han tar hand om min dag och han bor här inne. Och ju längre jag lär känna honom desto större områden av livet tar han hand om. Det syns inte på utsidan. Jag ser fortfarande likadan ut. Men djupare och allt mer helgjutet blir det med åren allt mindre viktigt. Med mitt eget självförverkligande, mina egna stora planer,
allt mer viktigt med hans tankar, hans planer, som oftare handlar om de andra än om mig. Och tittar man sig runt då, så kan man hitta andra människor som har Jesus på insidan, som jag sa. Han lever överallt bland pingstvänner och missionare runt hela Mölndal. Till och med människor som rent av kanske rätt sällan kommer till gudstjänsten. Och det där hör vi om lite då och då i Bibeln, och förra söndagen och söndagen dessförinnan också. Jesus bor mysteriöst, hemlighetsfullt inne i människan. Och du kan till och med låta blicken vandra över större fält. Han bor i våra kristna syskon i Kenya och i Australien och i Sydamerika, i Georgien, i Ryssland och Korea och i Ukraina. Han har flyttat in i deras inre, precis som han gjort hos dig. Det här är nu bara halva hemligheten. Jag ber att de också, sa Jesus, jag ber att de också, vi, ska vara i oss, i Gud. Det som händer när han flyttar in här är alltså att han börjar tvätta bort det som var dåligt och så. Det blir en kamp mellan mitt ego och honom. Egot vill gärna välja splittring och fraktioner och motsättningar och så. Men här går vi fram. Här splittrar vi upp oss. 40 000 efter reformationen och allt det där. Här pratar vi illa om de andra, trots att Jesus bor inne i oss. Nu kommer del två av hemligheten. Nu händer det igen. Nu kommer Jesus och är inte bara inne i oss, utan nu vill han att vi ska flytta in och bli dolda av honom. Flytta in i Gud. Jag ber att de ska vara i oss. Och nu döljer han alla de där misstagen vi hade, alla splittringen och det. Och här nu när man är gömd i Gud, då kan man ju sjunga till exempel: du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. Nu är ditt liv fördolt med Kristus i Gud. Och med ens blir det inte alls viktigt vem som hörde till den follan eller den follan, vem som var riktigt äkta lutheran eller vem som inte hörde hit och så. För kollektivt, tillsammans, är vi inneslutna i Kristus. Inte bara individuellt, som det första steget var. Inte bara min Jesus och jag tänker att och jag känner att och för min del och allt det där. Utan vi, många tillsammans. Också de dog Jesus för. Också de som jag har så svårt för och som jag kanske inte alls passar ihop med. Också där bor Jesus. Så det handlar, i första steget kan det verka bara att välja individuellt och ta emot individuellt Jesus i sitt hjärta. Men när du gör det så bjuder han in dig till att bli omsluten, innesluten av honom. Så du lever ditt liv fördold i honom. Tillsammans med 2,2 miljarder kristna runt om på planeten. Så om du kommer ihåg, dubbel hemlighet. Jesus inne i mig. Jag, eller hellre vi, inneslutna i Jesus. Låt det vara tyst en kort stund, så grunnar du på vad det kan betyda för veckan som kommer framför dig. Låt oss stå upp och tillsammans bekänna vår kristna tro.